Nu är digital kompetens och programmering en del av läroplanen. Och här finns lektionerna. Det innebär massor med möjligheter för dig som är pedagog, men också utmaningar. För på många skolor finns det inga pengar för din kompetensutveckling. Och det finns lite material. Och det är bråttom. För förändringen ska vara genomförd redan hösten 2018. Vi på Internetstiftelsen i Sverige, vi vill hjälpa dig. För vi arbetar för att alla ska vilja våga använda internet. Och det har vi gjort i massor med satsningar kring barn och unga. Du kanske har deltagit i webbstjärnan eller fått besök av oss genom ett barnhack. Nu gör vi en ny satsning som heter digitalalektioner.se. Här hittar du lektioner om källkritik, integritet och digitalt skapande. Det finns också material kring programmering. Allt med syftet att du tillsammans med dina elever ska lära dig hur digitala tjänster skapas och fungerar och hur de påverkar vår vardag. Så testa digitala lektioner. Det är enkelt och det är gratis. Och du, dela den här filmen med en kollega så att alla elever får en möjlighet att utveckla sin digitala kompetens.